Om vi tramsar iväg under den här föreläsningen så kan man säga till. Nu tramsar ni tillbaka till föreläsningen. Ja. Vi ska väl inte prata så mycket, utan det mesta kommer enligt ordningen. Anna-Karin, du står först. Anna-Karin Linder heter jag. Jag redigerade mitt första live som 14-åring. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Men det var en väldigt, väldigt viktig del, var att det kom en orch inspringande med sin själ i en skål. Detta var något vi inte förklarade för deltagarna, vilket gjorde att hela den här själintrigen, som var väldigt, väldigt episk, det var ingen som förstod den. Och sen dess, det här var 1996, har jag arrangerat live med återkommande frekvens. Allt från fantasy live till nutids live. Från små till stora. Mm. Jag heter Carolina och jag är lite som Anna-Karins kärleksfulla lilla syster. Jag arrangerade mitt första live 2003 som 18-åring och det var ett klassiskt fantasy live. Mycket boffer, mycket episka äventyr och storslagna adelsintriger ute i skogen. Tänk Game of Thrones, nedtaget några coolhetsnivåer till ett kallt live ute i skogen ungefär. Jag har mest hållit på med utrustning/fantasy-life för att jag tycker det är väldigt kul med friluftsliv och tycker det är väldigt kul att hantverka. Men sista året så har det börjat breddas lite mer med både nutidslive och friformslive och lite olika saker. Och, ja, det känns väldigt positivt på det hela taget. Men någonstans så är det ändå roligt att vara ute i skogen och leka krig, tycker jag. Och man kan säga att den här föreläsningen är till väldigt stor grad baserad på misstag som vi har gjort. Och som vi fortsätter att göra. För en väldigt spännande sak med att arrangera live, det är att man kan veta en sak väldigt, väldigt klart. Men man kan ändå göra om det misstaget som man vet att man inte ska göra. Och så sitter man där efteråt och bara, attans, nu gjorde vi det här igen. Så att det är högst baserat på verkliga erfarenheter, kan man säga. Och en jätteviktig disclaimer är att, om ni inte förstod det innan, så är vi två olika personer som har väldigt olika erfarenheter. Och det betyder att om vi svarar på frågor så kan det hända så att jag svarar först så här tänker jag. Och sen kommer jag lämna över till Anna-Karin och så säger hon så här tänker jag. Och det är både för att, just för att vi är två olika personer som ändå står bakom den här föreläsningen. Men också för att vi tycker att det är jätteviktigt att signalera att det är inte livsfarligt att man tycker olika saker. Det kommer alltid att vara så. Man kommer alltid ha olika syn på det. Det är en av anledningarna till att det här är så himla svårt att få rätt. Hur säker man än är på det. Så genom att vi får tycka olika och att det inte behöver vara ett problem så kan ni också få tycka olika. Och ni behöver inte hålla med oss. Mm. Och om vi använder ord som man inte förstår så räck upp handen så förklarar vi dem. Det är ju ofta när man svänger sig i livesammanhang så har man en massa olika termer. De här termerna kan skifta från olika livekulturer, de kan skifta från land till land. Och vi vill naturligtvis inte förfrämliga er genom att säga konstiga saker. Så då är det bara att be oss att förklara vad menar ni med det här egentligen. Och sen har vi stulit bilder. Vi har försökt säga vilka bilder det är, men om man känner sig kränkt så kan man stämma oss. Men gör gärna det efter föreläsningen så att vi inte behöver avbryta och ta en juridisk diskussion. Så det hade varit skönt. Vi har pratat lite om det här innan nu, man behöver inte hålla med, men det här är en jätteviktig poäng. Och det är att vi inte är ute efter att säga att det här är den metoden som ni ska ha när ni ska arrangera live. Utan det som vi ser och det som vi ser väldigt ofta i våra egna live och i live som vi åker på är att det finns ett väldigt tydligt felsynk mellan vad det arrangören säger innan livet, att det är precis det här vi vill uppnå. Och sen när man kommer på live så ser man så otroligt tydligt att den metoden som de använder för det och på det sättet som de förmedlar visionen, om visionen ens förmedlar, är rent kontra produktivt. Så det är vad det här egentligen handlar om. Inte om att det är vissa typer av live eller vissa typer av sätt att arrangera live som är bättre. Men hur man ska kunna få fram awesomeness ur sin idé. Ur den idén som finns här inne som måste ut på något sätt. Och vi tänker att vi kanske har några tips på hur man kan förmedla detta. Hur man kan få ut det ur sin hjärna så att deltagarna förstår vad det är man menar. Mm. Vart startar din idé? Och ganska ofta när vi arrangerar live så är det att man har en känsla av men jag vill göra ett live som är precis som Game of Thrones. Att det startar med en idé
som ganska ofta när det gäller live är baserad på någonting annat. Och vi tänkte bara gå igenom lite kort vad det skulle kunna vara. Och vi kommer att prata lite om fiktion, genre, spelstil, metod, tema, frågeställning, alla sådana saker. Men vi kommer också försöka gå igenom lite på vad är problemet med att basera ett live på en bok? Vad är problemet med att basera en live på en film? Hur ska man transformera mediet film till live? Man kan också se det här. Man kan se det som att det här är idéer som skulle kunna vara grunden till ett live. Men man kan också se det som att man kan antingen basera en live-idé på en eller flera av de här kategorierna. Ni kan säkert komma på fler sådana här kategorier själva också. Det här var bara något som vi slängde ihop. Det kan vara en typ av fiktion. Och med det menar vi då att vi vill göra ett live som handlar om vampyrer. Vi vill göra ett live som handlar om 1500-talsknäktar. Vi vill göra ett live som handlar om en festivalcamping. Det är fiktionen. Ofta också det som avgör vad det är man ser på livet, om det är 360 live. Sen kan man basera livet på en genre. Och det kan vara komedi, det kan vara skräck, det kan vara drama. Det skulle kunna vara ett 1500-tals live som har en komisk prägel, till exempel då en komedi. Så där lägger vi skillnaden mellan fiktion och genre. Och de kan ju givetvis gå ihop. Och väldigt många typer av fiktioner kommer ju ganska naturligt med en genre som man lätt kopplar ihop med dem. Men det behöver ju inte vara ihopkopplat. Det kan vara spelstil. Alltså att vi vill ha ett lågmält spel eller att vi vill ha ett realistiskt spel. Vi vill ha överdrivna karaktärer eller väldigt trovärdiga mänskliga karaktärer. Man kan basera det på en metod, vilket är att vi vill ha ett live som är super, super 360. Alltså varenda pinal på livet ska vara detsamma som det som det representerar i live-världen. Alltså allting du ser är vad du ser i livet. Det kan vara en metod att man väljer att vi vill ha ett friformslive som man ska kunna spela hemma i vardagsrummet. Eller ett live som har en helt kronologisk berättarstil eller icke-kronologisk. Man kan välja olika typer av metoder och man kan bli inspirerad av olika sorters metoder och vilja utforska dem vidare och experimentera mer med det. Sen kan man slutligen, och det här är ganska vanligt också, att man har någon form av tema eller frågeställning som man vill utforska och väljer att forma ett live kring den frågeställningen. Mm. Vad vill jag berätta? Och vi tänker att det har man ofta ganska klart för sig som arrangör. Men det kan vara ett glapp i hur man har det klart för sig själv och sen hur man kommunicerar det till deltagarna. Och då är jag väldigt förtjust i att prata om visionsformuleringar. Har man hållit på mycket med teater så i alla fall när jag gick teaterskola så var det första när man ska ta sig an en pjäs det är att man ska försöka sammanfatta pjäsen med en mening så man får förstå vad den handlar om. Och det är det jag menar med visionsformulering. Att om det först på hemsidan på ens vampyrlive står det här. Vi vill ha ett känslomässigt vampyrlive som utforskar vampyrernas känsloliv istället för deras politik. Så är det en ganska tydlig omringning av vad vi som arrangörer vill berätta med det här livet. Det står inte, det handlar om en prins som är kär i en Nosferatu och sen blir det drama. Det kommer liksom senare när man börjar prata om inlive-fiktion och så vidare. Utan här är det som en liten etikett. Det här är vad vi vill att livet ska innehålla. Och jag tycker att det är egentligen det första man ska göra när man börjar prata om... man kanske har pratat om sitt live, man har en idé, man har börjat med en arrangörsgrupp och så vidare. Och det finns ganska mycket stoff. Så tycker jag att visionsformuleringen är det första som man på något sätt får ut till deltagarna. Och det är också något man kan gå tillbaka till, va? Ja. Ja, därför att när man sen börjar jobba med... Ja, men sen ska vi göra det här som en komedi i 1500-tals stil med vampyrer. Så kan man, det är så lätt att sugas in i sin egen skitbra idé. Och då tycker jag att man alltid kan gå tillbaka till visionen och liksom dubbelkolla allt sitt jobb mot den här visionen. Har vi rört oss ifrån det här nu? Är vi någon helt annanstans? Och då kanske vi måste ändra vår visionsformulering eller så måste vi stryka och döda darlings för att kunna vara sanna till vår fiktion. Därför att deltagarna ser det här och sen kommer de bli förvirrade om det innehåller en massa andra saker. Mm. Kan vi gå vidare? Mm. Det här är egentligen det som kommer nu. Vi vill prata lite grann om några olika berättarmedium.
för att lyfta tankar kring vad är det som man kan fokusera på när man får inspiration från ett visst berättarmedium och hur kan det relatera till live och vilka typer av problem kan det skapa när det helt och hållet ligger till grund för en idé på ett live. Mm. Om man tycker att vi gör ett post-up live, så är det inte helt ovilligt att många börjar prata om Fallout, det är så coolt, vi gör ett live, det ska vara som Fallout. Kanske till och med Fallout 3 för att det är lite snyggare och mer modernt och innehåller mer detaljer och mer högupplösta 3D-figurer och det är så jävla hårt spel och man kan dö aslätt och man måste kämpa jättehårt för att överleva. Det är coolt. Vi vill ha ett Fallout live. Då kan man fundera på, vad är det egentligen som det är de söker efter där? Är det liksom, vi vill göra ett live som handlar om att man ska känna sig ensam och desperat som en överlevare i en dog-eat-dog world? Men det kan också vara väldigt lätt om man bara tittar på ett spel att man ser att samma saker som var roliga i spelet är samma saker som kommer vara roliga på livet rent konkret. Ett väldigt konkret exempel på det här om man jämför live med dataspel. Och det här är något som jag ser väldigt, väldigt ofta med live som försöker bygga på dataspel. Är det klassiska hitta stenen-questet. I ett dataspel så är förmodligen att bygga ett hitta stenen-quest någon av de lättaste typerna av underhållning att implementera. För att det enda du behöver göra är att skapa en magisk sten eller ammo cache eller stash eller whatever som du vill att spelaren ska hitta. Dumpa den någonstans i spelvärlden. Ge spelaren några koordinater eller lösenord för hur de ska ta sig till den här. Och sen kommer spelaren hitta dit, hitta den här, yay, reward, jag fick den, jag klarade questet. I dataspelsvärlden så är det här så otroligt lätt att implementera för det enda du behöver göra är att lägga ut de här koordinaterna och den här item. På live så är det här förmodligen en av de mest risky åtaganden ni kan göra. Därför att live är kaotiskt. Därför att det kommer nästan garanterat vara någon annan spelare som har hittat den. Eller så får hon spela den här instruktionen och den är i princip helt omöjlig att förstå. Trots att den verkar jättelogisk ur arrangörens synvinkel. Det går att göra på live men det kräver enormt mycket resurser, energi och planering. För att det här otroligt enkla, minimala hitta stenen-questet överhuvudtaget ska gå att utföra. Om vi jämför det med ett annat typ av quest, en annan typ av sak du kan göra i ett dataspel som också kan vara väldigt belönande, dialogquestet. Du får i uppdrag att du ska springa och prata med en annan karaktär och du ska övertyga dem om att byta åsikt. I dataspel så kan ju det här påverkas av andra faktorer såklart. Din roll kanske kan ha hög karisma eller kanske kan ha höga värden i någonting annat som gör att de har större chans att kunna övertala den här personen. Men oavsett, för att det här som spelare ska kännas trovärdigt så behöver du ha ganska mycket dialogval. Och de här dialogträden, om det är det någon här som har försökt skriva ett sånt dialogträd till ett spel någon gång? Här har vi en, två, ett par stycken. Ni vet hur stora de blir. Och man föreställer sig att vi ska bara ha några få val. Liksom. Och de växer ut och blir helt enorma. Bara för att det ska kunna kännas någorlunda trovärdigt för dig som spelar att du faktiskt pratar med en annan person och övertygar dem om det. Vill du göra ett sånt quest på live så krävs det att du tar en annan spelare och säger du, skulle du kunna ge lite coachande motstånd när den här andra spelaren kommer och försöker övertyga dig om det här? Du behöver bara ge en enkel instruktion till en spelare och så har det där massiva dialogquestet klart. Så att tänka på vilken typ av utmaningar som är roliga i spel och roliga i live är inte riktigt jämförbart. Där man måste fundera på vad har medierna för styrka. En annan sak som är roligt i spel det är att vinna. Men generellt sett i spel så kräver det att du skjuter ner en jävla massa goons. Och var ska de här goonsen komma ifrån när du arrangerar live? Ska du ha NPCs? Det går att ha. Det finns många live som använder NPCs eller monster. Men då måste man också vara väldigt tydlig med att de här personerna spelar just monster. Och kanske till och med kommer gratis på live för att just bara agera monster och motstånd till spelarna. Överlag så är det min uppfattning att göra dataspels live kräver väldigt, väldigt mycket resurser och väldigt, väldigt mycket planering. För att kunna ge samma typ av belöningar till liveare som man får när man spelar dataspel. Och kanske finns det andra typer av belöningar att hitta i de här ascoola spelen som passar sig bättre för live-medier än att bara döda monster och hitta magiska stenar. Mm. Yes. En annan sak som jag upplever att man ofta gör misstaget när man ska arrangera live det är att tänka sig att live är som en film. Och det här upplever jag gång på gång på gång och jag gör det själv gång på gång på gång. Att man spelar upp det här livet i sitt huvud. Det är musik, det zoomas in på precis rätt tillfälle. Vi klipper bort allt det tråkiga och så vidare och så vidare. Och sen står man där mitt i livet och bara, men alltså det här är inte alls som vi har tänkt oss. Nu sitter spelarna där
och har druckit kaffe i 2 timmar och har missat allt det här viktiga, eller spelarna fattade inte ens huvudstoryn, för att den liksom, i en film så hade den förklarats med en voiceover, men det går inte på live. Och det här är så här, det här är en sån enkel sak, men jag går på det gång på gång. Film fokuserar ju på ett fåtal karaktärer. Man kan alltid zooma in på huvudpersonen, man kan förstå vad den tänker och hur den agerar och varför den agerar i berättelsen. Medan live, där är väl någon slags idé om att alla ska känna sig som en huvudkaraktär. Men vilket gör att du lätt förlorar makten över berättelsen. Eftersom du inte har en berättelse som du följer, utan du har lika många berättelser som du har deltagare. Och därför måste man planera på ett annat sätt. Men i ditt eget huvud som arrangör så är det oftast, för mig i alla fall, filmberättelsen och filmberättelsen dramatik som är den som jag utgår från. För det är det vi är vana vid. Vi konsumerar så oerhört mycket film och tv-serier. Och så att det är alltid så att jag tycker att man ska stanna upp när man gör live och fundera så här, har jag nu gått i filmfällan? Och i många procent av fallen så kommer svaret vara ja. Och så måste man börja om och bara vänta nu. Vi ska inte följa en person, vi ska följa 40 personer. Och de ska på något sätt kunna passa in i den här berättelsen. Där till exempel, ganska ofta så kan man uppleva på live att man känner sig som en statist. Därför att allt det balla händer någon annanstans. Det sitter några viktiga personer i något rådslag och själv står man där och väntar på sin cue för att få komma in. För man spelar ju tjänare och serverar kaffe. Och då skulle jag till exempel säga att som arrangör så, men gör livet om tjänarna istället. Och sen så låter vi de som sitter i rådslaget vara NPC-er eller spelledda personer. Och så bara byta fokus. Vad är det meningen att de här ska göra? Ska vi ta nästa? Ja. Och det är väl lite samma sak där som med film och böcker. Att i en bok, när du är författare, så har du full kontroll över din rolls motivationer och din rolls berättelse, eftersom det är du som skriver den här rollen. Men så fort som du lämnar över rollen till en spelare så kommer den tolka rollen på ett helt annat sätt än vad du hade tänkt. Vilket gör att du kommer tappa kontrollen över dramaturgin och den personens resa. Och man kan inte styra deltagarnas reaktioner. Därför att man är inte författare till ett live. Man är arrangör och speldesigner. Men det är så himla, himla lätt att bli fast i sitt eget huvud och tänka så här, men just det, först så kommer de till mötet och där kommer de bli osams. Och sen kommer det resultera i att de börjar bråka och sen kommer de slåss. Och där har vi livets drama. Men liveare kommer alltid agera precis tvärt emot. Mot vad du tror. Därför att på det här mötet så kanske de upptäcker så här, men det är mycket mer logiskt att vi samarbetar. Och så plötsligt står du där som stressad arrangör och bara, vad händer med mitt drama? Vad händer med mitt live? Och där kan man väl säga att en av de viktigaste erfarenheterna och misstag är när jag har gjort live är att jag tänker att A leder till B och B leder till C. Men liveare är snabbare än så och mer obegripliga och än så, därför att i live så leder A till Ö och 1 + 1 är inte 2. Och har man det liksom förankrat i kroppen, då har man kommit ganska långt. Och hela tiden så här, vänta nu, okej. Vad finns det för andra möjligheter? Men vad händer om de håller sams på det här mötet? Vad kan vi göra då? Ja, men då kan vi lägga in motivationer för de här rollerna att faktiskt starta ett bråk. Vi kan styra, vi kan berätta för vissa av rollerna, ni måste börja bråka här eller skriva in i deras roller eller så vidare. Men att hela tiden tänka, inte tänka linjärt, tror jag är det som är både för böcker och film. Att live är liksom mer platt, sandlådigt. Kaotiskt. Ja. När det gäller det här med vision så tycker jag att det är bra att börja konkretisera det. För att efter man har skrivit den där lilla visionstexten och man lyckas komma överens om att formulera en sån där, så det är dags att börja konkretisera vad är det du faktiskt vill att deltagarna ska göra, för att det här ligger till grund för hur du ska arrangera ditt live. Vad vill du att de ska göra på livet? Vad ska upplevelsen bestå i? Hur ska de känna när de gör det här?
Och det här kan ju vara jättesvårt. Live är kaotiskt, det kan vara otroligt svårt att förutse vad är det, vad behöver jag ge för input till mina spelare? Vilken typ av metod, vilken typ av hjälp, vilken typ av stöd behöver de för att det här ska bli sant? Här finns det en metod som jag och Carl Ytterberg döpte till deltagarberättelse. Vi gjorde det innan livet Hemligheten. Där vi satt tillsammans och i första person som en deltagare på vårt eget live berättar om hur det var att åka på det livet. Från vad tänker vi när vi går in och läser på hemsidan? Vad får vi för information här? Hur mycket orkar vi läsa av det som står på hemsidan? Hur blir vi mottagna när vi kommer till området? När får vi vår roll? Vad står i den? Och vi bara berättade som en första persons berättelse, ganska tråkigt och linjärt. Liksom. Sen hände det, sen hände det. För det som vi upptäckte när vi gjorde den här deltagarberättelsen var att vi hittade hålen i vår egen logik. Oj, men vad ska man göra under de här 6 timmarna första dagen? Shit, det hade inte vi tänkt på. För att i vår deltagarberättelse blev det så här. Ja, sen tog det 6 timmar och sen hände det här. Så det här kan vara ett otroligt, ganska tråkigt men väldigt kraftfullt verktyg för att hitta hålen i er egen planering. Både i förberedelser och i hur själva livet ska gå till. Och ni kommer också märka vad behöver deltagarna för instruktioner och för stöd för att det här ska bli sant. Japp. Vi kommer prata om metoder och då kommer vi prata både om metatekniker, vi kommer prata om regler, vi kommer prata om inledning och avslut och så vidare och så vidare. Vi kommer gå igenom de här. Men det som är absolut viktigast är väl att man har det klart för sig själv. Vad är bäst metod för det här livet? Gå tillbaka till visionsformuleringen. Men om vi ska spela om vampyrers känsloliv, hur ska vi göra för att stödja den berättelsen? Då kanske vi behöver, men då behöver vi kanske ett smetigt soundtrack, bestämmer vi. Då är det en metod som man använder för att uppfylla då den här visionsformuleringen. Och naturligtvis, så eftersom live är ganska mycket en någonting som man gör en gång och man vet inte alltid om saker kommer att funka. Så jag jämförde det med att hoppa bungee jump förut. Att man liksom, man står där och sen så kastar man sig ut och hoppas på att linan inte går av. Och därför så är det så att metoder som man tycker så här, det här är klockrent, alla kommer fatta vad vi menar när vi använder den här metoden, kan vara helt obegripliga för spelarna. Det är väldigt svårt att veta det innan, om man inte har använt det förut. Men då kan det också vara så att en metod som funkade oerhört bra på det här livet funkar ganska dåligt på det här livet. Jag säger inte det för att säga att det är omöjligt att bestämma vilka metoder man kan använda, men däremot att man ska vara flexibel också. Att bara låsa sig på en metod och tvinga in spelarna i den metoden för att man har bestämt sig för att just det funkar är ganska dumt. Och överlag så förespråkar jag en flexibilitet i hur man tänker kring live och att vara redo att kanske stryka grejer. Ja, men vi bestämde att att deltagarna under live skulle hålla monologer. Och under första akten till exempel så upptäcker vi att ingen håller de här monologerna. Ja, men då kanske det är en metod som verkar bra på pappret men som inte liksom ger någonting till livet. Och då är det bättre att bara, men då slopar vi den, bort med den och låter livearna spela det som de vill spela. Ingen press. Ja, här är du. Ja, en av mina käpphästar. Information. När jag började livea så var det väldigt vanligt att man skrev extremt långa fiktionstexter som man lämnade ut till sina deltagare i utskick som med bilder. Framförallt var det väldigt långa kungalängder som gick många, många år tillbaka i tiden. Och, ja, det var en jäkla massa text och det var ju jätteroligt. Men det här kommer jag säga senare också, men jag själv är världens sämsta deltagare. Jag läser väldigt sällan tillräckligt mycket. Egentligen ofta mindre än vad jag borde. Och så därför så har jag formulerat detta. Du tycker alltid att din idé är mer spännande än vad andra tycker. Det vill säga, du har den här långa kungalängstexten som är jätteviktigt för livets handling. Eller är det så att du är lite kär i att du har tänkt ut allting som har hänt i den här världen innan
och att det behöver komma fram på något vis. Så att alltid vara, ha ett kritiskt öga på vad tycker jag är superviktigt och superballt och vad tycker deltagarna, vad är viktigt för deltagarna för att de ska kunna livea livet. Och sen gå tillbaka till det vi hade innan. Är det här vettigt? Är det här konkret? Stämmer det med visionsformuleringen? Och hela tiden dubbelkolla. Har jag nu skrivit 40 sidor text? Kommer någon orka läsa det? Man kan ge det till sin medarrangör och säga, kommer du orka läsa det här? Och svaret är nej. Ja, men då kan man ta ut de viktigaste punkterna. Eller så gör man en sammanfattning innan eller efter sin långa text. Så kan de lata deltagarna, som till exempel jag själv, läsa sammanfattningen. En annan sak när man skriver egen fiktion och skriver helt och hållet eget, det är ju verkligen att vill man skriva allt det här precis, ge tydliga prioriteringar. Ännu värre ifall ni har flera olika informationskällor. Det finns allt det här. Och så är det som står på hemsidan. Och sen så har vi forumet också. Och sen har vi en wiki. Var ska man börja? Vart finns det mest uppdaterade? Då kan det vara bra att peka ut tydligt. Läs det som står på wikin. Det är det som är det viktigaste. Och det är det som är det mest uppdaterade. Kolla det andra om du vill. Att man som deltagare får tydlig vägledning i vart man ska börja gräva någonstans. Och förhoppningsvis så är den informationen så awesome att de blir inspirerade och får faktiskt lust att läsa de där 40 sidorna kungasläktslängder. Sen kan man ju också använda sig av existerande fiktion. Det är också någonting som är väldigt vanligt, att man baserar det just på en bok eller en film eller en pjäs eller någonting annat som redan finns färdigt och är ganska lätt att ta till sig. Och där kan man också specificera väldigt tydligt, till exempel att den här filmen porträtterar vilken spelstil vi vill att ni ska ha. Det är inte rätt fiktion, det är inte rätt berättelse, men just precis den här lågmälda, realistiska spelstilen är precis det som ni vill att vi ska ha. Då har vi gett serverat deltagarna en otroligt viktig pusselbit för vad det är vi vill att de ska göra på livet. Så att man kan ju kombinera olika typer av fiktion också om man bara specificerar vad det är man vill att deltagarna ska ta ut i just det. Och just film är ju, om man bortser från det extremt linjära berättandet, ett väldigt, väldigt tacksamt medium för att förmedla en vision och en idé om spelstil och berättelse till deltagare. Framförallt för att det är så otroligt lätt att bara sätta sig en fredagkväll och kolla på den där filmen som nu arrangörerna vill att man skulle kolla på. Mm. Sen tycker jag att en grundregel som jag bryter mot hela tiden också själv, men det är att ha så pass kompakt information att man kan ge deltagarna informationen de behöver innan de börjar livea. Har en förberedelsedag, då ska fiktionen och berättelsen och det som livearna ska göra, det ska man kunna gå igenom då. Så att det inte blir så här, va, har du inte läst boken eller har du inte läst mitt jättelånga utskick, då kan du inte livea det här livet. Därför att vi kan inte styra hur mycket deltagarna förbereder sig. Det är liksom, vi kan inte tvinga folk att göra det. Vi kan det, men då kanske deltagarna blir sura eller försöker mörka att de inte har läst ens hemsida eller fiktion, och så får man problem på det sättet. Nästa grej, casting. Hur väljer du att tillsätta rollerna? De allra flesta live, nu går jag allting i förväg, det är vad vi kallar för semikastat. Alltså att man väljer att kasta högt uppsatta roller som har väldigt stort inflytande över spelet. Och resten av rollerna får man anmäla sig till som man vill. Eller det är först till kvarn eller spelarna får komma med egna förslag. Men det finns ju även möjligheter att kasta, och har till och med skett att man har lottat ut rollerna. Mm. På en stilla middag som jag var med och arrangerade 2007, så gjorde vi 4 spel. Det var 6 nordiska pjäser som spelades under en och samma kväll och en och samma ramberättelse. Och där lottade vi vilka som skulle spela vad. Ibland så fick det överraskande resultat. Och ibland så var vi så här, vi skulle aldrig satt den här personen på den här rollen om vi hade castat. Men vi är så himla glada att just den här personen lottades till att spela den här rollen. Och i vissa fall så blev det pannkaka och spelare blev jättebesvikna. Och i vissa gånger så var det så här, det var precis den rollen jag ville spela. Det här är inte en metod som jag rekommenderar om man gillar att ha kontroll över sitt live. För att det blir resultat som man inte riktigt kan förese. Men det var en intressant metod. Och ibland så kastade vi om efter att vi hade lottat och bara, nej, men den här personen är ju faktiskt 17 år. Det kanske är jättedumt att han spelar rollen som fyller 60. Ingen kommer tro på det. Men då flyttar vi om lite grann och så vidare. Men det var ett sätt att också försöka bortse från sina förutfattade meningar om en spelare. Men lite kaotiskt.
Sen kan man kasta sina live. På livet Hemligheten så kastade vi, tror jag, 70 spelare och slutade med 62 stycken deltagare. Och det vi hade då var att vi skrev en rolluppsättning till livet och gjorde som man gör om man ska spela in en film eller ha en teater. Vi funderade på vilka ska vi tillsätta till de här rollerna. Vi skapade en ensemble av lajvare. Och där blev vi, precis som Anna-Karin sa, vi blev ju begränsade på två sätt. Dels så styrdes ju castingen av vår förutfattade mening om vad vi trodde om olika spelare. Om vad vår bild av deras potential var. Och ibland så både underskattade vi och överskattade vi spelare. Men det som vi strävade efter var ju att försöka ge en lagom stor utmaning till alla. Att alla skulle vara tvungna att sträcka sig lite utanför sin bekvämlighetszon. Men ändå ha någonting som de kände var görbart. Det andra var att vi blev ju begränsade till spelare som vi kände att vi hade mött personligen och spelat med. Som gjorde att vi hade så mycket intryck av dem att vi kunde kasta dem på en roll. Det var ju också en begränsning som gjorde att det smalade av ännu mer vilka spelare som kom in till livet. Så jag ser definitivt många nackdelar med att kasta ett live. Men också många fördelar i det att man kan skapa en väldigt, väldigt trygg, väldigt tajt ensemble till det spelet och den visionen som man vill förverkliga. Det är väl också så att om man tänker sig att man ska göra ett live flera gånger så kan det ju vara en grym grej att kasta hårt första gången man gör det. Just för att ha spelare som man känner, som man litar på, som vågar säga vad de tycker efteråt. Eller som man vet att de här personerna kan spela på det sättet som vi vill. Och sen nästa gång man sätter upp det så kanske man inte behöver kasta lika hårt. För att då vet man vad det finns för problem i scenariot och man har liksom testat och kört igenom det en gång. Men det är liksom mest kontroll här. Här vet man inte riktigt vad man får. Båda är bra och intressanta skulle jag säga. Beroende på vad man vill göra för slags live. Det kommer vi nu till en större kategori som vi kallar för spelarinstruktioner. Den här har vi valt att bryta ner till några olika block. För att det finns otroligt mycket att prata om när det gäller just hur och vad ger vi för instruktioner till spelarna på livet. Den första av de här är visionen. Då går vi egentligen tillbaka till det vi pratade om innan med att ha en visionsbeskrivning. Och grunden där är ju att deltagare kräver en vision. Utan en vision kring spel fungerar inte livet. Men den visionen kan antingen komma via arrangören eller skapas av deltagarna. Och som arrangör så kan du styra vart ifrån deltagarna får den här visionen. Eller om du medvetet väljer att låta den vara otydlig och i så fall förmedla till deltagarna att vi har valt att inte förmedla en tydlig vision. Vi vill att ni ska skapa en vision till livet. Annars kan man hamna i en sits där man känner att deltagarna har drivit iväg någonstans. Man vet inte riktigt vad de håller på med. Och de skapar massor med egna historier som säkert är jättebra. Men man vet inte ifall de kommer att dra iväg någonstans som livet inte ska handla om. Det kan orsaka lätt panik hos en som arrangör. Personligen tycker jag att när spelarna visar egna initiativ och vill göra grejer så ska man bara känna peppen och ifrågasätta om man känner så här, nej, de förstör. Så ska man liksom fundera på, men då kanske det är jag som har varit otydlig i min vision. Det är mycket bättre att uppmuntra spelare och vara tillåtande mot spelare än att skjuta ner dem. Därför då blir man som spelare, i alla fall blir jag som spelare, extremt misspepp. Och ledsen och sur. Och det kanske händer till och med att jag går bakom ryggen på arrangörerna för att få göra min grej ändå. Och tänker att det är ingen som bryr sig, det är ingen som märker det. Eftersom de uppenbarligen inte har varit orkat formulera en vision som jag kan förstå. Och precis som Carolina säger, om man inte vill förmedla den här tydliga visionen så ska man också säga till sina deltagare att gör vad ni vill, det tycker vi är asfett. Bara ett förtydligande. När det gäller det här, nu får vi det att låta som att vi bara ser att alla andra arrangörerna gör det här. Jag har gjort det här. Anna-Karin har gjort det här. Vi har båda gjort det här. Och vi har båda fått panik på deltagare som springer iväg och förstör vårt live. Så det här, det är ytterst baserat på egna erfarenheter. Vi kommer gå igenom några olika cases efter de här spelarinstruktionerna. Och då kommer vi prata lite grann om tre olika live och vi kommer använda samma cases efter varje instruktion så ni kommer kunna se lite av en röd tråd förhoppningsvis mellan dem. Joakim är ett live som arrangerades av Anna-Karin och när det gäller just det här med vision så väljer vi att göra så att jag berättar om Joakim för att jag deltog på Joakim men arrangerade det inte. Och Joakims vision var väldigt, väldigt tydlig. Det var ett kort live, det var bara några timmar långt, det utspelade sig i nutid och det var väldigt tydligt att det här handlar
om vuxenmobbning och om vad som händer när gruppens identitet och gruppens syn på deras individer och deras roller, när det går för långt, när det går bortom kontroll och bortom styr och man glömmer bort vad det är man faktiskt håller på med. Och den här kärleksfulla mobbningen som ibland kan börja göra lite ont, men man vågar inte säga någonting. Och den här visionen var väldigt, väldigt tydlig för Joakim, och alla spelarna som var med på livet var väldigt, väldigt medvetna om vad det var för typ av berättelse vi skulle spela. Och det kändes också viktigt för att det var så kort att alla förstod precis vad det var vi skulle hinna berätta om under de här 4 timmarna. Mm. Om det ens var 4 timmar, jag tror det var kortare. 3 tror jag. 3. Mm. Och hemligheten arrangerades av Carolina och Carl Ytterberg, och där var jag deltagare. Och den visionen som jag fastnade för var att det här var ett live som använde fantasy som fiktion eller genre. Men den ville berätta någonting om människor. Den ville ta fantasin på allvar. Så det var en allvarlig berättelse med mycket, mycket djup. Vilket på den tiden var någonting som jag upplevde att jag saknade i Fantasy Live. Att det var väldigt mycket episk boffer och hjältemodiga strider. Och jag hade inte Fantasy Live-at på 10 år när jag blev inbjuden till hemligheten. Men just det här allvaret, att våga ta sagan på allvar, var det som jag fastnade i arrangörernas vision. Att det fanns att vi vill berätta någonting om mänskligt beteende och mänskliga relationer, och vi använder fantasy som grund för det. Och En stilla middag deltog inte Carolina på, men jag var med och arrangerade. En stilla middags vision fanns en officiell och en inofficiell vision. Den officiella visionen skulle jag säga att det var ett live som hade ganska höga pretensioner, ville jobba med nordisk kultur och nordisk kulturarv, och vi ville jobba med vårt pjäsarv. Vi ville jobba med Strindberg och alla de stora nordiska författarna. Den inofficiella visionen var: det här är inget jävla live. Och det här upprepade vi i arrangörsgruppen kanske varje gång vi träffades. Därför att våran intention var att testa metoder som vi inte visste om de skulle funka eller inte. Och vi ville utmana deltagarna att ifrågasätta vad de tyckte att live skulle vara och innebära. Och här kan man ju prata med deltagare som var på live om vi lyckades uppnå det eller inte. Men vi använde också de här pjäserna och att folk känner till Fröken Julie eller har läst Strindberg i skolan. Och därför så kunde de ha en grundförståelse av de här berättelserna. Och så kunde vi tjoffa in jättemycket roliga metatekniker och berättartekniker och metoder i det. För att då luckra upp det här, vad är live och vad ska live innebära. Så att det kan man ju också ganska ofta, så upplever i alla fall jag att det finns en officiell version och en inofficiell version. Så jag kommer inte ihåg hur öppna vi var med det här inget jävla live. Jag tror att vi inte var jätteöppna med det, men jag minns faktiskt inte. Nästa spelarinstruktion är det vi kallar för transparens. Och med transparens så menar vi hur mycket du vet om vad som pågår, händer och finns i livet. Och här finns det jätteolika åsikter. Allt ifrån personer som säger så här: nej, jag vill inte veta någonting utom precis exakt det som min roll vet. Och här vill jag ha ganska mycket, ganska djup och ganska köttig information om precis exakt allting som min roll har upplevt, känner, tycker och vet om sig själv, om världen, om de som man känner. Det är den lägsta nivån av transparens. Då finns det ingen transparens. Kör man 100% transparens, då är all information fri. Alla spelare har en väldigt god idé om exakt vad livet handlar om, vad som kommer att hända ofta också i livet. Man vet precis allting om sina medspelares roller. Det kanske är väldigt korta rollbeskrivningar som ligger öppna för alla. Det är 100% transparens. Båda de här två har olika styrkor och svagheter, och det finns ofta ganska starka åsikter. Det här är en typisk sån sak som jag brukar fråga spelare om jag är en ny spelargrupp med folk jag inte känner. Hur mycket transparens vill du ha? Hur mycket vill du veta om min roll? Och då kan jag i motsats svara att jag är en 100% transparent spelare. Så jag vet gärna väldigt mycket om din roll. Det kommer inte skada min liveupplevelse någonting alls. Det kommer faktiskt vara tvärtom. Jag får en bättre upplevelse av att ha en hög nivå av transparens. Det kan vara väldigt svårt att lyckas göra alla nöjda när det gäller nivån av transparens. Men det finns ändå tekniker för att kunna både få det bra ifrån båda delarna. För det som är det uppenbart göttiga med
lägsta nivån av transparens, det är ju liksom att du är din karaktär. Du upplever precis det de upplever, du ser det de ser. Allting som du gör kan du känna i efterhand att du agerade helt enligt med vad en person i den rollens situation hade gjort. Och det är ofta det som man hör liksom när folk säger nej, jag vill inte veta någonting annat. Jag vill känna att jag är sann gentemot min roll. Jag vill känna att jag är och upplever det som min roll upplever. Det som är fördelen med transparens, och här är jag och Anna-Karin jättebias, det vill vi verkligen trycka på. Vi är båda 100% transparensspelare, så det här har en vinkling. Vi är inte opartiska. Fördelen med 100% transparens är att om jag vet att Anna-Karin egentligen är en Cylon i Battlestar Galactica, då har jag möjlighet att guilt-trippa henne till månen under hela livet tills dess att vi faktiskt får reda på det här. Och då kan ju genom att kunna spela upp den resan för henne, och genom att jag hela tiden vet det här som spelare, så kan jag göra hennes upplevelse så otroligt mycket mer kraftfull än om jag inte hade haft någon aning och kanske inte alls hade tryckt på rätt knappar för att hon skulle kunna nå ett riktigt bra klimax vid den punkten i berättelsen. Guilt-trippa, vad innebär ordet? Jag kan repetera frågan istället. Ja. Vi fick frågan om vad är guilt-trippa? Jo, det är ifall jag vet att Anna-Karins roll, eller Anna-Karin kanske rent av, känner sig så otroligt mycket skam och skuld över någonting. Hon känner sig skyldig mig eller alla andra någonting. Så kan jag genom att få henne att tänka på det hela tiden, genom att lida av den skulden, så guilt-trippar jag henne. Men det kan ju vara positiva saker också såklart. Men det behöver ju inte vara negativa känslor man bygger upp. Men genom att veta saker om andra så kan du påverka deras berättelser i en positiv riktning. Du hade lite att säga också om det här med känslomässig förberedelse också, transparens. Ja, en av fördelarna med transparens är att, nu ska jag ska formulera det här. Det är lättare att få den här, och naturligtvis väldigt, väldigt subjektivt från mitt håll, så tycker jag att det är lättare att kunna förbereda mig på känslor som jag ska spela på live och därför kanske känna dem till och med starkare om jag vet saker om Carolinas karaktär och hur hon kommer agera mot mig. Om Carolina vet att jag har ett trauma i min bakgrund som hon hela tiden spelar på, så är jag medveten om det. Jag vet vad hon vill med sitt spel och då kan jag gå in till 100% i det. Snarare än att jag försöker, om vi inte har transparens mellan oss, så vet jag, vad är det? Jag kan bli lite off i, jag vet inte riktigt vad det är för spel hon vill ge mig nu. Men om jag fattar att så här, det är för att hon vet att jag har det här traumat och hon vill lyfta mig i den upplevelsen, så kommer jag antagligen känna det starkare. Och då kan man också rikta spelet och alltså det blir en annan kommunikation mellan oss spelare när vi vet vad det är som pågår. Men jag tycker också att visst, man kan ha hemligheter för sina spelare. Och man kan, men då tycker jag att man ska tänka igenom de hemligheterna. Vad ger de till spelet? I Joakim, till exempel, så hade jag en twist och en hemlighet som jag bestämde för. Jag ska inte berätta den här för spelarna. Därför att jag vill att deras reaktioner ska vara att de inte riktigt ska veta hur de ska reagera på den här twisten. Sen diskuterade vi jättemycket. Jag satte upp Joakim 4 gånger. Och i alla uppsättningar så har folk varit oense. Om de ville veta om det från början eller om de inte ville veta om det. Hade spelet blivit bättre om de hade vetat om det från början? Nu har inte jag vågat spela spelet utan med att avslöja hemligheten. Men eftersom spelet ligger ut och man kan ladda ner det, så är det lätt att ta reda på vad den här hemligheten är. Men det är en intressant frågeställning. Vad innebär den här hemligheten om jag håller det hemligt? Kommer det ge någonting till spelarna? Eller kommer de bara att känna sig lurade på någonting som de inte förstod? Eller kommer de bli helt blown away och bara, jag kunde aldrig tro att det var en dator som satt och styrde allting som vi gjorde. Men det finns en term som användes väldigt mycket förut, som är väldigt krånglig men är väldigt bra, och det är dekontextualisering. Det vill säga, när det kommer en hemlighet som kastar allting över ända, man kanske har jobbat i 3 dagar med att bygga upp den här fantastiska världen med den här fantastiska kulturen, men hemligheten är att egentligen så är det bara en dröm som en troll drömmer i någon grotta. Och där kommer dekontextualiseringen in. Som spelare kastas man ut ur sin eget spel därför att man vet inte hur man ska reagera på den här saken. Däremot om vi talar om från början
att det här är den underliggande twisten, det här är hemligheten, så kommer man inte behöva ha det problemet. För att då vet spelarna vart någonstans. De kan förbereda sig på den reaktionen. Ja, men då kommer jag bli helt chockad och börja gråta och skrika när jag får reda på den här fruktansvärda hemligheten. Och dekontextualisering är någonting som jag upplevt så många gånger på live. Jag har antagligen utsatt andra för dekontextualisering också. Och det finns ingenting som gör mig mer off än när jag inte riktigt vet vad där arrangörerna vill att jag ska känna nu. Vad är det arrangörerna vill? Hur ska jag agera på den här jättestora avslöjandet? Och jag kan inte som spelare eller roll hitta var någonstans, vilket ben jag ska stå på. Jag har faktiskt slutat. Jag har gått off helt fullständigt och avslutat ett live. För jag blev så arg över en twist som kom upp. Då gick jag och drack öl istället. Och var jävligt sur. Och sen dess, det var många år sedan, så försöker jag att så här, komma ihåg att hemligheter kan vara bra. Men man måste tänka igenom dem. Man måste försöka klura ut vad kommer det här innebära för spelarna. Det finns ju ett sätt som man kan få lite medelväg som vi hittade på när vi skulle ha en livegrupp. Och vi hade, precis så, som jag beskrev, så var det väldigt olika nivå av transparens som önskades bland spelarna. Vi hade jag och Carl som ville ha jättehög nivå av transparens och många andra spelare som var så här, nej, jag vill bara veta det som min roll vet. Och jag sa, hur ska vi göra alla nöjda nu? Vi kommer inte kunna planera spel på det sätt som vi brukar göra. Då hittade vi på något som heter pakttekniken. Vilket funkar så att, och det här går att göra både på gruppnivå och på live-nivå. Både mellan olika grupper eller mellan enskilda spelare i gruppen eller enskilda spelare på livet. Det funkar så att en grupp spelare sätter sig och diskuterar en tredje part som inte är med. Det kan vara en annan grupp eller en annan liten grupp av spelare eller en annan enskild spelare. Och pratar så här, okej, hur ska vi skapa ett fett live till den här spelaren? Så man paktar mot den på ett positivt sätt. Vi skapade alla möjliga pakter här och det var 2-3 personer som paktade gentemot en annan person. Och genom att de här 2-3 personerna allihopa är medvetna om vad är det för supercool intrig eller upplevelse som vi har förberett till den här tredje spelaren nu eller den här spelaren som inte är med i gruppen. Så var det så att den spelaren som blev paktad mot eller som fick en pakt i present, den hade ju 0% transparens utan upplevde bara så här, oh my god, här kommer en massa awesomeness thrown at me. Och jag har liksom inte ens förberett mig. Den personen upplever ju som att allt det här coola bara händer den. Fastän det egentligen är jättenoga förberett av de här andra spelarna. Och det var allt ifrån att man alltså bestämde hur vi skulle spela upp en annan spelare i gruppen. Eller hur vi skulle sträva efter att skapa vissa typer av situationer. Till sådana här episka hitta stenen quest som vi arrangerade på live till andra spelare. För att vi visste att just de spelarna ville ha den här typen av quest. Och det här, det blir så mycket mer kraftfullt. Eller om man som ensam arrangör försöker liksom toppstyra så här 100 deltagare. Därför att då sitter man själv och försöker liksom dela ut den här informationen som förhoppningsvis kommer gå ut till rätt person och få rätt effekt. Medan om man använder pakttekniken, då får man fördelarna av att den som upplever pakten, som får liksom frukten av den här pakten, känner det som att det här bara hände. Det här var bara för mig och jag hade ingen koll på det här innan. Men man får fördelarna av det transparenta spelet i det att man har mycket, mycket mer kontroll och man strävar mycket, mycket mer mot ett gemensamt mål. Vi går vidare. Lite om transparens. Hemligheten var ett live som vi sa att vi hade 100% transparens till deltagarna. Vi sa här är allas roller, här är vad livet handlar om. Vi berättade om vilka olika liksom, akter, vilka olika stämningar som skulle finnas på livet. Sen fanns det delar som vi medvetet hade valt att hålla hemligt. Och vi diskuterade väldigt mycket, jag och Carl, så här, vad ska vi ha hemligt och vad ska vi inte ha hemligt. Och vi valde att vara lite halvöppna. Vi valde att berätta till exempel att tredje dagen på livet kommer att ha en lugn förmiddag. Passa gärna på att spela ut lågmälda spelare senare med er familj under den här tiden. Andra delen av dagen kommer successivt övergå i mer och mer kaos som kommer spåra ur fullständigt på kvällen. Planera inga lågmälda scener under den här delen av livet. Och på så sätt kunde våra spelare, genom att de hade transparens om vad som kunde hända skulle hända på livet på ett ungefär, kunde de planera sitt spel. Men de visste fortfarande inte riktigt exakt alla plotturns som vi hade. Jag tror att den största hemligheten var att vi hade ställt ut stora högtalare i skogen. Som både spelade fin musik för alla på slutet och även agerade det fruktansvärda, fruktade mörkret under scenen när alla byns
invånare var tvungna att lämna sina hem och rusa in i skyddsrummet för att det fruktansvärda mörkret skulle invadera byn. Det här var en sån sak som inte hade förberett någon på, men de var förberedda på i vilken kontext det hände. Så om man tänker sig att vi istället hade bara haft den här byn och börjat spela läskiga ljud i skogen, där kan vi snacka dekontextualisering. Vad förväntar de sig att vi ska göra nu? Ska vi bli rädda? Är det mer att vi ska göra någonting? Men eftersom alla redan var beredda på det här, alla visste redan att de skulle spela rädda, alla förstod redan att det var något läskigt, så blev det här väldigt läskiga ljudet som kom utifrån någonting som spelarna inte riktigt var beredda på, men som fortfarande passade väl in i det kontext som du hade. Och det var jag tycker kännetecknade en bra hemlighet. Sen fanns det jättemycket överraskningar som jag hade som inte funkade lika bra eller inte gick igenom. Men det här funkade så bra just för att vi hade redan planerat i vilket kontext den här överraskningen skulle komma. Vi försökte liksom inte använda överraskningen för att trycka in våra deltagare i ett känslotillstånd som de inte var förberedda på. Men det mesta var helt transparent. Inom familjerna, rollerna, berättelsen och sånt. En stilla middag var super, super transparent. Därför att där fick du faktiskt en bok där alla pjäser fanns. Och så visste du, jag kommer spela Leka med elden. Jag kommer spela den här rollen i Leka med elden. Och det kommer gå på det här viset för de här människorna i den här pjäsen. Och vi förberedde det här med att man jobbade med sin pjäs i sin pjäsgrupp innan livet började. Och man diskuterade hur ska vi komma till slutet. Vi kanske inte kommer ihåg hela manuset, eller vi kanske kommer att ramla iväg från storylinen. Men vi kommer börja här och vi kommer sluta här. Och det var möjligt att läsa alla roller innan, eftersom man bara behövde läsa pjäserna. Så det var nog det mest transparenta livet som jag har gjort eller varit med på. Det fanns liksom inte speciellt mycket som var hemligt överhuvudtaget på den stilla middagen. Mm. Och Joakim var transparent på det sättet att vi tillsammans, alla deltagare, skapade egentligen allt innehåll. Alla relationer skapades innan livet började. Så det vi ser på bilden här är en relationskarta där vi har först lottat ut relationer så att man drar ett namn och så drar man en relation och så diskuterar man den i hela gruppen. Ja, men jag fick Jonas och vi har tydligen haft sex. Jaha, det var du som spelade Jonas, bra, så pratar vi och sen så drar man ett streck från min roll till Jonas och så skriver man så här, hade sex, det var skit, så att alla ska kunna veta någonting om rollernas relationer. Så där kan man verkligen prata, eller jag vet inte ens om man kan kalla det transparens, eftersom innehållet i livet och relationerna mellan rollerna och den berättelse vi berättade skapades på plats några timmar innan livet. Och sen som jag sa förut så fanns det en hemlighet och en twist i livet och det var inte transparent, men allt annat var supertransparent. Yes. Berättartekniker. Och här handlar det om att, som vi pratade om förut, att live är ett kaotiskt medium. När du väl har hoppat så är det ganska svårt att förbereda sig på vad deltagarna kommer göra, vad de kommer känna, om de kommer ha tråkigt, om de kommer ha kul, om de kommer bli berörda eller helt nollställda inför den berättelsen. Därför vill vi prata lite om metoder för att kunna driva spel och kontrollera spel eller ge över kontroll på spel till deltagarna. Den vanligaste metoden för berättande är spel i realtid. Alltså, man börjar på punkt A och sen så är det, om det går en minut i livet så går det en minut, eller om det går en minut på riktigt så går det en minut i livet och så vidare. Vi spelar från torsdag till söndag och det är från torsdag till söndag i livet. Men sen så kan man bryta upp det. Metaspel eller metatekniker. Och där lyfter man ut saker från livets tidslinje. Och kanske mitt i livet spelar scener om saker som har hänt innan. Eller saker som kommer att hända. Eller spelar alternativa versioner av vad som pågår i livet just nu. Jag tycker att kombinera är det roligaste. Just nu så är min favoritmetod att man har förberett ett gäng scener för ensemblen som ensemblen har förberett tillsammans, kanske i par eller ensamma. Och sen så spränger man in de här scenerna i livet så att
man får reda på alla, ser de här scenerna. Och man får reda på personers bakgrundsberättelser medan livet pågår. Så att man liksom hoppar mellan nutid och dåtid hela tiden. På hemligheten så var det i stort sett ett realtids 360 live. Det du ser är det du ser. Vi hade lite alla möjliga, inte så low fantasy element som dök upp. Men även då så hade vi inga liksom regler eller någonting annat för att säga ja, magi eller någonting annat. Utan förekom det magi så såg och förstod folk det var magi. Någon börjar brinna, det är inte naturligt. Uppenbarligen är det frågan om magi. Men det fanns en möjlighet och det var inte någonting som vi hade satt som en grundstolpe i livet, sagt att det här är någonting som alla måste göra eller förväntas göra. Men vi hade öppnat för möjligheter att kunna använda olika metatekniker och vi hade också flaggat för vissa spelare som sa redan innan att jag spelleder jättegärna bakgrunds- och metascener om det är någon som vill det. Det gjorde vi under förberedelsedagen. Och då hade vi satt ut, valt två hus som var så här, här bor ingen, de här kan ni använda för att spela ut scener tagna ur berättelsens kronologiska sammanhang, alltså tagna ur realtidsspelet. Och vi hade även ett litet tältläger där man kunde göra det här. Och de här tre platserna utnyttjades väldigt frekvent av deltagarna. Till och med vissa familjer som försvann periodvis ifrån realtidsspelet för att de bara befann sig någonstans i dåtid. Och vi hade också ett kommando som man gav i realtid ifall det var så att man ville gå någonstans eller ville berätta att någon var och metaspelade. Det var ifall man frågade, ja, men vart är familjen... vad heter ni för något? Jag kommer inte ihåg. Ja, vart är familjen vid någonstans? De är på en promenad. Och då förstår den andra spelaren, aha, de är och metaspelar. Det är ingen idé att jag försöker hitta dem i byn nu för att de är i metahuset. Får jag vänta tills de är klar? Så det var så som vi hanterade krocken mellan metaspelet och realtidsspelet. Att man sa, hej, vill du gå en promenad? Eller nej, de är och går en promenad. På Joakim så tänkte jag, eftersom Joakim handlade om saker som händer i undertexten i en grupp. På ytan så har vi kul, vi har en hård men hjärtlig jargong, vi mobbar varandra väldigt kärleksfullt, var liksom vad rollerna tyckte att de höll på med. Men egentligen så var det ganska hård och krass mobbing och ganska mycket maktspel. Då ville jag ha en metateknik som stödde det. Och det var också så att livet handlade om en person som inte var på plats. Det handlade om Joakim som inte dök upp under just den här återträffen för den här gruppen människor. Och så därför så hittade jag en metateknik som är en slags monologteknik där instruktionen till spelarna var när man håller tal så måste de här talen handla om Joakim och vad man egentligen tycker och känner om det som pågår just nu. Men det som rollerna hör det är att någon ställer sig upp och säger fan vi är så jävla bra, wow, älskar den här, ni är bäst i världen, skål! Det var vad man spelade på som roll, att det var precis det som hade hänt. Men det som egentligen hade hänt var att en spelare reser upp med glas i handen och till exempel sagt jag kan inte sluta tänka på att Joakim inte är här och jag känner sån oerhörd skuld över min del i vad vi gjorde mot honom. Skål! Och sen hurrade alla. Och den här metoden funkade väldigt, väldigt bra. Därför man lyfte fram, livet handlade om mobbing och vad spelarna hade gjort mot Joakim och varför han inte var där. Men det förstörde liksom inte stämningen av att vi är en grupp som har jävligt kul tillsammans och ljuger för varandra hela tiden. På något sätt så blev metatekniken att hålla de här talen en del av det förljugna i den här gruppens relationer med varandra. Och det tänker jag, när man väljer de här, och det är nästa exempel så kommer ni märka att här har vi gjort fullständigt tvärtom, så du kan byta. För i en stilla middag, för jag tycker att man ska välja sina metatekniker efter så att det lyfter spelet, lyfter visionen och lyfter det man vill berätta. I en stilla middag gjorde vi inte det. I en stilla middag så gjorde vi hur många metatekniker kan vi komma på en timme och hur får vi in dem i livet? Vi hade så sjukt mycket metatekniker. Det här tyckte vi var fullständigt awesome. Alla spelare uppskattade inte detta. Men det fanns allt möjligt. Det fanns en blackbox som man kunde gå ner och spela dåtidsscener. Det fanns monologrutor som man kunde kliva upp på med och hålla monologer. Det fanns en psykolog som man kunde gå upp till som inte fanns i livets sidorum. Man kunde sitta och ha psykologsamtal med någon slags metaperson i ett jättelitet rum. Det fanns ett spöke som både var...
som både var en död person och morran, eftersom en av pjäserna vi hade var Pappan och havet. Vad hade vi mer? Alltså hade vi också svartklädda regissörer som verkligen var regissörer som gick runt och liksom pratade i folks huvuden och styrde deras kroppar. Alltså vi hade så sjukt mycket metatekniker, vilket var, vi ville testa allt. Men så här i efterhand så kan jag säga att erfarenheten från en stilla middag är: välj dina metoder med noga och sålla bort mycket. Det kanske räcker med en eller två metoder, inte 14. Och det här märkte vi också ganska snabbt, att deltagarna valde ju de metoder som de själva tyckte om och sket i resten. På tal om att våga klippa bort. Ja, det var ju också så att vi inte riktigt synkade till exempel hur de här regissörerna skulle bete sig, vilket innebär att vi hade kanske 9-10 regissörer på varje spel som betedde sig fullständigt olika. En del var superverbala och stod och höll långa monologer i spelarnas öron. En del var liksom så här vinden i bakgrunden. Och det var liksom, det var enormt splittrat. Och det här var någonting som vi på den tiden tyckte var så här sjukt ballt och väldigt i framkant och edgy. Så här, i efterhand kan jag tycka att så här, lite uppstyrning hade väl ändå... Det är väl mer än så kan man väl inte begära. Ja, varsågod. Ja, regler in och off. Ofta så när man pratar om regler så tänker man, då ska vi se, är det alkoholförbud på det här livet och hur många KP får jag? Men det man glömmer bort att tänka på är att alla former av begränsningar som spelarna har i sitt spel, vare sig det är vad de får göra offline eller vad deras roller får göra inlive, är en del av spelets regler. Allting formar hur livet blir och vad spelarna kommer att göra. Jag kan säga att det är ett sätt att liksom tratta ner deras handlingsutrymme. En av de mest omdebatterade reglerna som vi inte tänker hålla en debatt om idag, det är kring det här med alkohol. Men vi har bara lyft att även det är faktiskt en regel som påverkar hur livet blir. Men vanligaste anledningen till att man har regler, det man oftast tänker på, är för att hantera besvärliga spelmoment. Eftersom jag inte kan döda Anna-Karin på riktigt i livet. Jag kan göra mycket annat med henne på riktigt. Jag kan ta på det, jag kan prata med det, jag kan kyssa det. Men jag kan inte sticka ett svärd genom magen på det utan att det blir väldigt svåra konsekvenser. Det blir lite svårt att städa upp det efteråt i alla fall. Så behöver vi ha regler som hanterar den här typen av spelmoment. Och det kan vara saker som kring, ja, men hur löser vi om två roller om det ingår i livets vision att vi ska kunna ha sex? Då kanske inte vi vill ha sex på riktigt, men vi vill ändå kunna spela det på något sätt. Då behöver vi en metod eller en regel som hanterar hur man gör det. Vi behöver kunna slåss eller vi behöver kunna döda folk kanske om det är någonting som ingår i livets vision. Behöver vi kanske ha regler för det. Och även estetik. Att man till exempel säger att vi vill göra ett live som utspelar sin 1800-talsmiljö är ju också en typ av regel som vi sätter för förutsättningarna för livet för deltagarna. Men sen finns ju även in-live-regel. Och det kan ju vara regler kring social status, kring ordergivning om det är ett live som rör sig kring militärer och sociala normer. Och där är ju till exempel hur behandlar vi folk efter kön. Det kan vara kring, har vi olika samhällsklasser? Bedömer vi folk på olika sätt? Har olika individer i samhället olika stora möjligheter att kunna påverka? Och så finns ju även regler kring begränsning av in-live-logik. Vi kommer gå in ganska tydligt på det här i de olika caseserna för att alla där har ganska tydliga begränsningar kring just in-live-logik. Men det är saker som deltagare har en skyldighet att undvika eller en skyldighet att uppsöka i spel. Att undvika det kan vara till exempel att oavsett vad som händer, det här är ett blankvapen live. Oavsett vad som händer i spel så kommer vi inte börja slåss. Vi kan hota om att slåss, vi kan prata om att slåss, vi kan prata om vi har slagits tidigare. Men oavsett vad som händer i spel så har vi en skyldighet att undvika att våra roller faktiskt börjar slåss. För att vi har inget sätt att lösa det. Man kan också ha en skyldighet att uppsöka någonting, till exempel att en gång om dagen, oavsett vad din roll tycker om det, så kommer hen gå och bikta sig. Det kan vara en skyldighet. Alla spelare ska göra det här oavsett om jag kan tycka att jag just nu motiverar det med min rolls känsla eller upplevelse för tillfället. Slutligen så kan regler få oväntade konsekvenser. Det här kommer vi också berätta om i varje case. Mm. Det kan få oväntade och ibland ganska komiska konsekvenser. När man inte riktigt ser vad det här har skapat. För att ibland så kan enskilda regler och kombinationer av regler få väldigt oväntad effekt när du bara lämnar över det här till livearna och de tolkar det utifrån sin förförståelse för vad livet handlar om. Och precis som med metatekniker så måste man välja sina regler efter spelet naturligtvis. Det är ganska självklart.
Men också inte bara köra default. Därför att vi är olika och olika förförståelse. För en del live är det självklart att alla live är alkoholfria. Då kanske man inte ens skriver det. Och så blir man väldigt chockad när livearna knäcker upp första ölen. Men också sådär att ett live som ska vara till exempel väldigt realistiskt. Där kanske det är skönt. Alltså, en av mina bästa exempel är ett live som jag inte själv har varit på. För jag var lite för ung för det livet. Men det är livet Knappnåshuvudet som gjordes 1999. De hade en enda regel. Och det var lyssna. Jag älskar den. Jag tycker det är så himla bra. Den säger så otroligt mycket. Men det passade också jättemycket livets estetik. Där det var liksom nutid och det var lågmält. Det var inte så mycket våld och slagsmål och så vidare och så vidare. Så att anpassa reglerna efter livet så att reglerna gör det så att ni kan uppfylla visionsformuleringen. Hemligheten. Offlive så hade vi väldigt, väldigt få regler. De regler som fanns var relaterade till säkerhet på området. Men vi hade en hel del inlive-regler. Och en av dem var bland annat en regel som handlade om hur familjerna fungerade. Det fanns en social norm som skilde sig från våra verkligheter. Och det var så att familjerna var uppbyggda så att kvinnan var navet i familjen. Och hennes bröder, de levde tillsammans i syskonskaran. Men hon hade sex med män utanför familjen. Och hennes barn uppfostrades gemensamt av henne och hennes bröder. Vilket innebär att som man så var du beroende av att din syster skaffade barn för att du egentligen skulle kunna bli pappa. Du hade alltså inget claim till barn som du hade avlat med en annan kvinna. Vilket satte männen i en ganska shitty position i den här byn såklart. För att de hade lite svårt att claima sin faders roll. Och det la en ganska hög fertilitetspress på kvinnor. Att faktiskt gå ut och get laid, get pregnant, vi behöver barn. Det är ditt uppdrag att gå ut och ligga med någon så att vi faktiskt får lite barn i den här familjen. Och den här grejen hade vi hade liksom förstått att ja, men det är såklart att det blir så här i den här kulturen. Och sen så hade vi ett moment där det kom några främlingar till byn som kom utifrån från den här icke... Den här byn var ju så otroligt isolerad. De hade ju ingen kontakt med omvärlden nästan. Och då när de här främlingarna tagit sig dit genom den tydligt utmärkta väldigt, väldigt farliga skogen så blev det den första frågan, kan du avla barn? Hur är kvaliteten på din säd? Och jag och Carl, när vi fick den här feedbacken efter live, varför hade ni ingen metod för att spela sex? Då var vi så här, men det här livet handlade ju inte om sex. Vi hade ju inte skrivit någonstans att det här livet handlade om sex. Eller att det var överhuvudtaget ett centralt tema. Men vi hade en hel del spelare. Och för dem så blev det här väldigt centralt kring fertilitetshetsen. Speciellt kring de unga kvinnorna. Och det är ett typiskt exempel på hur de regler och de sociala normer som vi satt upp in live kunde få en fullkomligt, för oss, helt och hållet oväntad effekt. För vi tyckte inte att vi hade kommunicerat det överhuvudtaget i våran live-vision, vilket vi inte hade. Men de sociala normerna kommunicerade det här till spelarna. Sen så hade vi även en begränsning av in-live-logik. Och det var att eftersom den här byn var isolerad, och någon av er kanske har sett filmen The Village, det utspelar sig i en isolerad by. Och de har en fackelring och skogen är farlig. Det är liksom uttalat att du går inte ut i skogen. Går du ut i skogen så dör du. Men vi hade även en sån begränsning av spelarlogiken. Att oavsett vad din roll tycker, gör, känner för skogen. Du går inte ut i skogen. Du har en skyldighet som spelare att spela dig bort ifrån situationer där du ska gå ut i skogen. Kanske för att vi hade gömt stora högtalare där och elaggregat. Men även för att vi ville begränsa spelet till byn. Vi ville att det här skulle vara ett tätt kammarspel. Med Joakim så hade jag ganska få regler. Efter första spelet så la jag till några till. Men en regel var att om du ska lämna livet, därför att eftersom livet handlar om sociala interaktioner och det kanske blir drama och vi behöver säga nej, skit på er allihopa, nu drar jag härifrån. Och sen så vill man storma ut. Och då blir det lite svårt som spelare att man liksom gjort en stor exit. Sen står man ute på gatan och liksom bara, jaha, nu då? Så där var en väldigt tydlig regel. Om du stormar ut, vilket är fine, så måste du spela dig tillbaka. Antingen att du ringer till någon av spelarna och säger hej, kan ni släppa in mig? Jag glömde min plånbok. Och sen har man spelat sig tillbaka in i livet. Eller att man ändrar sig när man är precis på väg ut genom dörren. Eller att de andra spelare ser så här, nu håller den här personen på att spela sig ut i livet. Så vi drar tillbaka henne in i livet. Det var liksom nästan den regeln som jag hade starkast. En annan regel kom till efter första gången jag hade spelat det här live, eller arrangerat det här livet. Och det var att när man får reda på att Joakim
har dött och tagit livet av sig, så började spelarna agera utifrån en väldigt, väldigt tydlig logik som är så här: om en person som jag bryr mig om dör, då försöker jag ringa polisen, jag försöker ringa hans mamma, jag försöker liksom rädda honom på något sätt. Och det är väldigt tydligt att det här är ett live, Joakim finns inte på riktigt, det finns ingenstans att ringa, det finns ingenstans att fixa det här. Och på något sätt så måste jag leda bort spelarna från den här väldigt logiska reaktionen utan att spoila twisten i livet. Så därför så införskaffade jag, eller så hittade jag på regeln att ni måste inte reagera realistiskt. Och det var liksom ett sätt att försöka förmedla att ni behöver inte försöka ringa 112. Men i alla fyra versionerna livet så har spelarna börjat gå den vägen och sen kommit på att så här, nej, just det, det här är ett live, vi kan liksom inte gå ut och vi kan inte ringa Joakims pappa, vi kan inte göra de här grejerna och sen spela sig tillbaka in. Men det visade sig att den här uppmaningen att så här, var inte realistisk i reaktionerna, ni måste inte agera logiskt, var en väldigt viktig och vital regel som jag fullständigt missade första spelet. Så jag tror att spelarna i åtminstone 20 minuter innan live till slut satt och försökte så här komma på olika sätt att ringa 112 eller ta reda på Joakims adress genom att googla den. Man bara, alltså Joakim finns inte. Och det var liksom ganska frustrerande som arrangör och bara, helvete, vad gör de nu? Så att det är en bra grej med när man gör live flera gånger att man faktiskt har en chans att rätta till de här misstagen. Och som spelare, när man är mitt uppe i det, självklart så reagerar man på det sättet som man tycker är logiskt. Och det är en helt annan diskussion som jag gärna också skulle vilja prata mer om en annan dag, är hur man liksom styr undan det här, den logiska att jag känner A leder till B. Fast det gynnar inte spelet och det kommer att liksom, vi kommer att sitta och googla på nätet i 20 minuter och det kommer inte leda någonstans. Man liksom bort från de här rimliga reaktionerna. Att ibland så kanske det enda rimliga är att vara sjukt orimlig som spelare för att kunna driva det framåt. Men då tycker jag att man ska ha regler som på något sätt hjälper spelarna att vara orimliga så att de inte fastnar i de här fällorna. Ja. Ja, nu försökte jag, det här var spännande. När vi förberedde oss för det här så sa jag minns inte vad vi hade för regler på en stilla middag. Och jag minns fortfarande inte det. Vilket får mig att tänka att vi hade nog ett gäng olika regler. Om någon av dem som var med och gjorde livet kommer ihåg, nej, Martin minns inte heller. Men jag tror att en av reglerna vi hade var lite samma som ni hade på hemligheten. Att om man ville spela metascen så tog man tag i spelare och ledde iväg dem till blackboxen eller psykologen och så vidare. Det som vi inte kommunicerade tydligt nog till spelarna var att man hade rätt att säga nej till metascener. Vilket innebar att vi som arrangörer och regissörer ibland lite okänsligt så här, stormade rakt in i en superkänslig scen och så här, drog ut spelare. Och de upplevde inte att de kunde säga nej till de här sakerna. Så det är väl också en jätteviktig lärdom. Att man måste också ge spelarna lov att säga nej till vad man själv vill som arrangör. För som arrangör är man inte alltid superkänslig. Därför att man ser så här, nu sitter spelarna och har tråkigt. Herregud, de har tråkigt. Men egentligen så har de så här världens känsligaste tysta scen med blickspel. Och så kommer man in som arrangör och liksom ska styra upp det här på något sätt. De bara pajar. Och då måste man också ge spelarna en utväg. För spelare vill väldigt ofta, alltså spelare är ganska ofta lydiga. Inför. Man vill uppfylla arrangörens vision, man vill följa deras regler, man vill göra som de har tänkt. Det är bara det att när arrangörerna är otydliga eller inte riktigt vet vad de vill eller hur de har tänkt så blir det uppenbara kommunikationsmissar. Och de hade vi några av på en stilla middag. På en stilla middag så minns jag att vi inte till exempel hade alkoholregler. Det funkade jättebra på de tre första spelarna. Men det fjärde spelet var ett internationellt spel. Och av någon anledning så var folk väldigt uppstissade och lite nervösa i det här spelet. Och plötsligt så hade vi gjort av med mer alkohol de första två timmarna än på liksom ett helt live i de andra omgångarna. Vi visste inte riktigt vad det här berodde på, men plötsligt så började alkoholen ta slut och folk var jättefulla. Och vi var så här, vad hände här? Och där kan man ju tänka sig att det var bra att ha en regel som säger drick varannan vatten. Eller spela fullare än vad du är, men bli inte full. Men som jag minns det så hade vi inga sådana regler och det slog ju tillbaka direkt. Nu ska jag bara kolla tiden. Ja, vi kör på.
jag tycker att det är superviktigt att planera hur man börjar och slutar livet. Och det här är någonting som en del live jag varit på är jätteduktiga på. Och en del live fullständigt har skitit i. Där man liksom har sagt så här, live det är slut, tack och hej. Och sen så är det ingenting mer. Och att börja ett live kan alltid bli, det är alltid lite awkward. Att man måste gå ifrån det här, nu är jag här som spelare och så ska jag gå in och vara någon slags roll. Och jag tycker att oavsett hur man startar sitt live så ska man ha tänkt igenom vad man vill försätta spelarna i för slags tillstånd. Vill man göra en flygande start till exempel som innebär att man fryser i sina roller och sen vid signalen så börjar man livea. Då är det för att man vill uppnå en viss effekt. Eller vill man att spelarna ska komma in live, anlända till festen eller anlända till byn eller så vidare. Så är det för att man vill uppnå en annan effekt. Så bara tänka igenom hur man vill att spelarna ska uppleva starten på sitt live är jätteviktigt. Och sen får man göra vad man vill, tycker jag. Ska du berätta om hur hemligheten inleddes och avslutades? Jag minns inte hur hemligheten inleddes. Jag kan recappa. Ja, jag har en idé om att live... jag tror kanske till och med att du var sen, att det är därför du inte minns. Jag var en extremt dålig deltagare på hemligheten, kan vi prata om efteråt. Men jag gjorde alla fel som man kan göra. Jag har en idé om att när man ska börja spela en roll så är det väldigt bra att innan man tvingas prestera som den rollen så ska man få någonting. Man ska bli lyft och bekräftad i den rollen innan man tvingas prestera som den rollen. Och nu visste vi redan från början att vi hade kastat in en massa folk. Det var många som var nervösa vid sina roller och sånt där. Och vi hade skapat en fantasyvärld och vi hade en massa fiktion till den. Och vi visste att det här kommer vara en ganska hög liksom, brygga för många att ta sig in i. Om de ska komma in på rätt ställe. Så att vi hade första timmar av livet som var extremt regisserade. Den ledtagaren nästan hade ett spårvagnsäventyr. Det var liksom, du ska vara med din familj. Den äldste kommer att dö. Livet inleddes med att jag som spelade någon slags semi-spelledarroll, men som fortfarande var en av människorna i byn, höll ett litet anförande där jag kungjorde att den äldste som låg för döden, för livet handlade, kretsade kring en begravning av en medlem i byn, kungjorde att det här hade skett. Och under ingen del av det här spårvagnsäventyret så krävde vi någonting av deltagarna. Utan först var det liksom jag som pratade med dem. Sen fick de lågmält och vi hade gett dem instruktioner att ni får spela om ni vill. Ni får sitta tysta om ni vill under middagen. En i taget fick familjerna komma ut och möta den äldste som spelades fantastiskt väl av Johan Östlund som var alldeles sminkad. Så han var alldeles så här jätterynkig. Såg ut som liksom, The Emperor i Star Wars ungefär. När han låg i sängen och mellan varje familj som fick komma in och säga adjö så gav jag Joel en jättesnabb briefing om vad den här familjen behövde för uppspel. Och då fick de komma dit och blev liksom jätteuppspelade av mig som Tinta. De blev jätteuppspelade av Joel. Och då liksom gav vi dem en bekräftelse på vilka de var innan de ens egentligen började spela de här rollerna. Det var introt på hemligheten. Och outrot på hemligheten är en av de sakerna som berört mig starkast på ett live någonsin. Och det var... vi hade ju fattat att det fanns högtalare gömda i byn eftersom vi hade upplevt det här mörkret och det var väldigt mycket ljud och så vidare. Det var väggar som skakade när vi satt där inne i skyddsrummet. Men sen så var i alla fall jag så inne i livet att jag inte tänkte på att de här jättemassiva högtalarna kunde användas till någonting mer. Så när livet var slut så gick det på en slutlåt som bara var helt rätt i stämning. Och vi vandrade ut från byn till den här musiken som verkligen göd i hela byn. Och det var liksom inte ett rum vi var i utan det var liksom ute i öppna skogen, ett ganska stort område. Och som jag minns det så var den här musiken allomfattande. Och jag kan fortfarande bli lite tårögd när jag tänker på det. För att för en gångs skull så var det här livet precis som en film. Det fanns en slutmusik. Jag var så sjukt imponerad av det slutet. Och det vi ser här är hur en del av efterarbetet där vi till den här musiken här för mig la ut våra rollerskläder på marken och sa gör till dem. Och det man inte ser på bilderna det är typ alla deltagare är helt röda i ansiktet för att de bara gråtit och gråtit och gråtit och gråtit. Så det var ju sjukt imponerande. Väldigt bra sätt att sluta live på skulle jag säga. Joakim. På något sätt så är det svårt att komma ihåg intron. Det är lättare att komma ihåg outron. Men
Joakim, vi hade ju en kort workshop innan vi började spela. Och sen så var egentligen introt att man kom till festen. Men man kunde komma när man ville, så att alla skulle liksom komma till festen. Det var inte något sånt här 1, 2, 3 spela. Utan vi gjorde upp så här att ja, men vi två kanske går tillsammans eller vill man starta själv. Och då fick man ha sin lilla startsträcka. Och då i alla fall jag gjorde så att jag hittade liksom en låt som jag tyckte passade min roll. Satte i hörlurarna och tog en kort promenad, liksom lyssnade på den låten, andades lite grann. Och sen kunde jag själv välja när jag går in på festen. Det var liksom introt, så man fick designa det, vad man gjorde innan man öppnade dörren till festen som deltagare fick man designa lite grann själv, om man ville vara tillsammans eller om man ville vara själv. Outrot var vi förberedda på. Anna-Karin sa att det kommer komma på en låt och jag tror till och med att jag kommer tända ett ljus. Ja, då är livet slut. Och när den låten går på så dämpar man sig och är tyst och lyssnar på låten. Och efter att låten är slut, då är livet slut. Jag tror till och med jag sa, och gör som jag gör. Ja, gör som du gör. Vi fick en väldigt tydlig instruktion. Och den låten var väl liksom titellåten till livet. Och det här är ljuset och det är Joakim då på den här bilden. Och här är bilderna på alla de andra karaktärerna som låg på slutet på livet. Och det var också ett sätt att göra en väldigt mjuk övergång från livet till verkligheten igen. Där man som spelare fick en möjlighet att tysthet kunna reflektera kring den upplevelsen man har haft och liksom samla sig lite grann inför det här. Wow! Livet är slut! Som faktiskt varken skedde på hemligheten eller på Joakim efter det avslutet. På hemligheten så tror jag att folk mest var lågmälda och grät. Och på Joakim så var det också extremt, extremt lågmält. Och lite ångestfyllt för att vi mådde alla ganska dåligt över hur vi hade betett oss. På En stilla middag så använde vi också titellåtar och då hade vi både, det var både intro och outro. Så när låten spelades så avslutade de med sitt eget spel. Och jag kan tycka att just att få ge deltagarna en chans att smälta att livet är slut, att knyta ihop sin säck, jag vet inte riktigt vad jag menar med det, men att knyta ihop sitt eget live och själv reflektera över istället för att det bara tar slut väldigt abrupt är alltid väldigt bra. En annan metod som jag tycker om att använda är att man på något sätt sammanfattar sin rolls resa med till exempel en monolog. Om man har spelat i en grupp väldigt tätt så kan man avsluta livet gärna med musik. Musik är alltid bra. Med den här monologen. Och jag tycker också, en del tycker att det här är flum, men jag tycker det är så otroligt viktigt att få säga adjö till rollerna. För man har liksom levt med dem, man har älskat dem, man har hatat dem, man har tänkt som dem. Och bara att få till exempel då lägga ut sina kläder eller ta av sig ett föremål som har varit rollens. Eller som vi har gjort på ett Fantasy Live som jag har spelat, där har vi sagt, där har rollen sagt adjö till spelarna. Och bara det är så himla, himla skönt. Och även, jag ska inte prata så jättemycket om Stilla middag, för att det var väldigt, alltså det var, låten spelades, under den låten så är man tyst och sen är livet slut. Men man ska inte underskatta vikten av bra slut. Och det är väldigt, väldigt många lives som jag har varit på som skiter i det här. Som liksom bara, ja men sen är livet slut. Så. Och då, jag tycker man lurar spelarna på någonting. Och samtidigt, precis som i alla de andra sakerna vi pratade om, metatekniker och regler och allting, välj ett slut eller ett intro som ska lyfta upp livets tema. Som ska liksom både inleda och avsluta och rama in det som ni vill berätta. Det är väl det viktigaste. Nu börjar vi få slut på tid där. Ja. Ja, vi ska gå vidare. Men vi är precis på sluttampen här. Mm. Andra tankar kring arrangörskap som vi inte riktigt lyckas potta in någonstans här. Vi är nästan klara nu. Det var det här också som Anna-Karin pratade om. Hitta strategier för att reglera deltagarnas kreativa energi. Få inte panik när deltagarna kommer och är pepp och vill göra saker. Utan gör det tydligt vilka kreativa utrymmen som finns. Om du har deltagare som är pepp, fundera redan innan på vad kan jag ge dem att göra? Vilka kreativa utrymmen finns det? Vilka kreativa utrymmen finns det inte? Var tydlig med de sakerna för deltagarna. Vet att spelarna vill verkligen inte paja livet. De vill ha kul, de vill bidra till livet. Hitta ett sätt att hjälpa dem göra det. Det är väldigt, väldigt, väldigt ovanligt att folk faktiskt är ute efter att paja ditt live. Och man kan dra nytta av den här kunskapen. Att när man börjar få panik, att gå tillbaka till den här vetskapen. De vill inte paja livet. Vi är på samma lag.
och ha ett ödmjukt förhållande till ditt live och deltagarna. Det här blir jag påmint om varje gång jag arrangerar live. Jag brukar tappa den här tråden och bli så här, oh, this is awesome. Och dels så kan det innebära att man faller ganska hårt när någon av ens idéer inte funkar, vilket i princip alltid händer. Jag har aldrig varit med om att jag har gjort ett live där allting jag har hittat på har funkat. Och att inte börja bli irriterad på för att deltagarna inte fattar min balla grej. Det händer också varje gång jag arrangerar live. Men jag bannar mig själv för det. Att om de inte fattar så är det jag som inte har förmedlat. Antingen inte tillräckligt tydligt eller inte på rätt kanal eller inte på rätt sätt. Och också, det är fantastiskt bra att kunna sno, låna och återanvända andras idéer. Det är så som vi utvecklas. Att det finns ju inga nya idéer utan man sätter bara ihop gamla. Men det kan vara en bra idé att ge cred om man väldigt, väldigt tydligt tar en metod eller en teknik eller en idé som någon annan har. Det är inte svårare än att säga att ja, vi kommer att använda en metod som bygger på någonting som den här livearen har gjort. Och användes på bland annat det här livet. Den funkar så här. Det uppskattas kolossalt av de som har gjort det. Här är våra credits på tal om det. Och med en stilla middag kan jag säga att vi var sjukt många mer och har antagligen missat folk. För att vi var 10-12 arrangörer. Varvid en sitter där, så jag inser direkt att han inte är med på listan. Det där tog jag från Wikipedia. Ja, så det står fel på Wikipedia. Och så att det är svårt, för man är så otroligt många som är med och gör ett live. Men fan, det är liksom, eftersom vi är så dåliga på historieskrivning, det är så otroligt viktigt att jag hittade det här. Tack så jättemycket för att ni lärde mig det här. Jag kanske inte minns ditt namn, men jag minns vad det var jag lärde mig det någonstans. Ja, nu. All done. 11:30. Är det någon som har några frågor? Hej, tack för en bra föreläsning. Den påminner mig väldigt mycket om när mina kollegor föreläser om interaktionsdesign, om hur man designar. Det är väldigt mycket samma tänk och samma svårigheter till viss del. Fast ni har mer. Någonting som de tar upp rätt ofta är ju det här att man försöker testa saker på alla möjliga olika sätt i förväg. Så mycket det går. Ni har, er version av att testa verkar vara att man gör det en gång och sen gör man om alltihop. Har du någonting att säga om att testa små detaljer på något sätt för att se vad som funkar eller inte? Absolut. Självklart kan man testa små detaljer. Man kan testa dem på om man har medarrangörer, så testar man idéer. Man kan ordna små mini-live för att testa. Men ganska ofta är det så att man gör ett live en gång och man kastar sig ut i det. Så det är ofta väldigt svårt att testa, därför att om du ska testa en monologteknik så är det klart att jag och Carolina kan testa det. Men vi vet inte hur det kommer funka i sammansättningen på livet eller i rummet på livet, för där, det har vi antagligen inte tillgång till förrän vi är där. Alltså det är ofta väldigt svårt att testa metoderna, därför att förutsättningarna är så oerhört specifika och det handlar så otroligt mycket om gruppen också, vad som funkar på gruppen. Så att det är därför som det är lite som att hoppa bungee jump. Vill du tillägga någonting? Jag håller bara med om det där. Man kan ju testa ofta enskilda metoder på ett mini-live eller med en liten grupp av människor. Men det kan fortfarande få andra effekter när man gör det på ett stort live. Men i den utsträckning och tid, i mån av tid som man har, så brukar de flesta arrangörer åtminstone försöka testa sina idéer både i praktiken och i teorin i den utsträckning som man har möjlighet. Men väldigt, väldigt ofta, i och med att speciellt för 360-liven som utspelar sig i asfeta lokaler med ett väldigt tydligt kronologiskt sammanhang, så kanske den där metoden antingen visar sig överflödig eller inte alls fungerar när man väl kommer fram till den. Fler frågor? Nu ser alla helt fantastiska ut. Jag höll på att säga att ni ser trötta ut, men jag har lovat att aldrig säga det, men du sa det i alla fall. Därför att jag blir så irriterad när folk säger att jag ser trött ut. Jag tycker att de ska säga att jag ser fab ut. Men ni ser fab ut, men klockan är 11:30 och vi är jätteglada att ni har varit här och lyssnat på oss. Tack så jättemycket.